ge mig din arm och följ mig. Tjejer, skynda! Vi kommer. Kev, hur fick du Diana låta det vara med oss? Dasha, fråga inte mig. Det viktigaste var att hon är med. Äntligen så följer jag med oss. Hörrni, vart vill ni bjuda med oss? Till ett väldigt coolt och oäkta ställe. Vi vill inte gå med er. Berätta, för vi kan ändra oss. Hörrni, jag hade hellre gått till en skönhetssalong än att spendera tid med er. Vi vill bjuda med er till Himlasjön. Ja, det kommer mycket folk. Ja, där sa en villa där. Konstigt. Himlasjön och villa, det går väl inte riktigt ihop, eller? Barbie Diana, ska vi följa med dem eller inte? Tjejer, vad tycker ni? Hörrni, sjön låter tråkigt. Jag vill få nya naglar. Och jag vill göra pedikyr. Så jag vet inte riktigt vad jag ska säga, men sjön är inget för oss. Vi vill hellre gå på skönhetssalong. Diana, alla kommer vara min villa. En nageltjej och en pedikyrtjej. Åh, vad coolt, då kör vi. Ja, det gör vi. Om Barbie går med på det så gör jag det också. Ja, men då så, kom igen, vi går. Vilket fordon väljer ni? Jag går till min rosa bil, kommer ni eller? Ja, vi kommer. Okej, följ efter oss, för ni vet inte vart vi ska. Vi klarade, yes. Vi är här. Åh, vad fint det är på landet. Det är så annorlunda. Ja, och fåglarna sjunger. Barbie, du kör så långsamt. Det tog oss en timme att komma hit istället för 15 minuter. Säkerheten först. Men vi hade kul. Vi sjöng mycket. Och dansade. Ja, det viktigaste är att vi är här nu. Ja, känner dig som hemma. Stanna, vänta. Vart är Himmelsjön som du berättade om? Det är där borta, vi visar nu. Vi skyndar, jag vill simma och bada. Killar, tror ni det här kommer funka? Där känns såklart det gör. Vi tar dem till sjön nu. Så går vi genom skogen så är de slut sen. Kom igen. Stanna lite nu. Är det här Himmelsjön? Det ser ut som en myr med grodor. Kom igen, det är en vanlig sjö. Alla simmar här. Jag gillar inte er en himmelsjö. Simma här själva. Här är bara en myr med grodor och gräshoppor. Jag, mina kompisar och Ken, vi vill till villan. Ja, till villan så vi kan göra manikyr och pedikyr. Ja, och massage. Oj då, det här kanske inte funkar. En villa. Vi har två tält. Ena är grå och ena är blå. Min är komfortabel. Och min är stor. Va? Bo i ett tält? Det kommer aldrig hända. Jag kommer inte bo i ett tält. Jag vill till villan nu. Barbie Diana, nu är det så att det finns faktiskt ingen villa. Vad menar du? Vad säger du? Jag kan inte sova på marken. Jag blir biten av myggorna. Kolla på han. Han kan inte sova i tält på landet. Han gillar inte myggorna. Han vill ha en villa om han var en prins. Håll tyst, era lögnare. Barbie, oroa dig inte. Det finns säkert ett hotell där någonstans. Ken, är du seriös? Det här är vårt sista hopp. Ja, jag går och letar efter det. Och du, Barbie, stanna här. Och vad ska vi göra? Ska vi mata myggorna här, eller? Varför inte? Det finns blodiglar. De kan göra pedikyr på dig. Vi sätter upp tälten, för Ken hittar inte ett hotell i alla fall. Nej, jag kommer inte stanna här i tältet. Diana, lugna ner dig. Vi är här ofta med tält. Ja, ni ja, men vi är Barbie.
Ja, om det inte finns något hotell här så kommer jag åka härifrån. Jag tänker inte bo i tält. Var är min Ken? Diana, vi är med dig. Okej tjej, nu går vi och hittar Ken och så åker vi härifrån. Och ni kan stanna här vid Himmelsjön i era villatält. Okej. Nu går vi. Tjejer, jag visste att vi inte kunde lita på dem. De ljuger alltid för oss. Barbie, jag sa ju att vi inte skulle följa med hit. Vi skulle ha gått på salongen istället. De ljuger alltid för oss. Ja, det är okej. Vi kommer inte vara kompis med dem mer. Ja, så får det bli. Nu hittar vi Ken. Ja, nu går vi. Det måste finnas ett hotell någonstans. Vi kom därifrån och nu måste jag gå hitåt. Jag måste hitta ett hotell, annars blir Barbie besviken på mig. Ett. Två. Hörni. Vad? Det finns inget hotell. Vart är Barbie? Barbie sprang iväg för att leta efter dig. Ja, med hennes kompisar. Vad menar du? Varför släppte du iväg henne? Hon kan gå vilse. Varför skulle vi inte? Hon gillar ju inte vattnet eller tälten. Du är så oansvarig. Barbie! Och du, Dasha. Tillbaks i sjön. Nej! Var är de? Vart är bilen? Det här är hemskt. Batteriet är lågt. Och om de har stannat i skogen någonstans kan de bli attackerade av djur. Massa djur. Barbie! Tjejer, det är så svårt att vara Barbie. De här kompisarna är såna lögnare. De har ljugit till oss om villan och att vi kunde göra manikyr, pedikyr och håret. Och vi följde med och vi kom till en myr. Ja, Diana, vi kan inte lita på dem. Nu är jag utan manikyr och pedikyr. Vem kommer bli kär i mig nu? Tjejer, nu åker vi hem och har vi tid så går vi till salongen idag. Annars gör vi det imorgon bitti utan att lyssna på någon annan. Tjejer, vem är det? Barbie, Diana, backa! Det går inte! Vi kom måste igen, springa! Vi springer. Kom igen! Ni kan inte springa iväg, jag kommer ta er. Tanten, låt oss gå, snälla! Diana, snälla. Vi borde ha stannat vid Himmelsjön. Jag bokade in oss för pedikyr imorgon. Snälla, låt oss gå. Och jag bokade manikyr. Snälla, låt oss gå. Och min Ken letar efter mig. Manikyr och pedikyr och Ken letar efter dig. Han kommer aldrig hitta er. Ni ska hjälpa mig att gräva med huset. Nu ska ni gräva. Nej, jag Barbie. Gräv du själv. Jag sa att du skulle göra det. Du får göra det. Nej, du ska. Gigi, få den här äckliga spaden bort från mig. Hur kan du ens hålla den? Du ska få jobba med en kratta. Ta den. Jack, nej! Och du, min skönhet, du ska vattna mina svampar. Va? Vilka svampar? Jag tänker inte vattna några svampar. Jag ska gå till salongen. Vet du vad, Diana? Om du aldrig hade tagit oss dit så hade det aldrig hänt. Så nu får du fixa problemet. Det finns ingen lösning på det här. Nu måste vi bara vänta på Ken och hoppas att han räddar oss. Åh, så Ken kommer. Vad bra. Han ska få klippan och klippa häcken. Okej då, kom vi kör. Vart är svamparna? Gigi är här, nära mig. Jag kan inte gräva.
Hur ska jag ens använda den här? Jag vet inte. Tack för att ni hjälpte till i let efter Diana. Det är lugnt, men du har slösat hela våran semester. Hörrni, ju fortare vi hittar dem, ju fortare kommer jag tillbaka till sjön igen. Ken, vet du vart vi kan hitta henne? Nej, jag får fråga gudmosfen. Hon är den enda som ska se vart Diana och de andra är. Gudmosfen! Vad är det som händer för något? Gudmosfen, Barbie har försvunnit. Ja, hon körde vilse med tjejkompisarna. Vi har bara problem med den här Barbie Diana. Berätta vart hon är någonstans. Jag är så trött på er. Lämna mig ensam. Vad är det där? Gudmosfen, vad ser du i spegeln? Berätta fort. Jag ser att Barbie Diana och hennes kompisar har problem. Herregud, häxproblem. Vart är hon? Vi måste hitta henne. Ni är så trötta. Gå och plocka tre stampar. Hon är hos den gamla häxan. Säkert, finns gamla häxan också. Kev, Diana och tjejerna är i trubbel. Om gudmorfen säger det så är hon i gamla häxans hus. Okej, strunt samma. Vart kan vi hitta svamparna? De är där, hur många ska vi ta? Dimma din Barbie är i gamla häxans hus. Plocka svamparna. Jag ska. Klart, nu hittar vi dem. Hej, du städar bättre, vad är det där? Gör det själv du då. Var är svamparna? Jag är så trött på den här häxan. Lyssna nu, jag ska gå till skogen och hämta lite ved. När jag kommer tillbaka ska allt vara klart. Jag är så trött, tjejer. Jag orkar inte kratta mer. Nu har vi faktiskt fått en chans. Så nu springer vi. Diana, hur? Det är buskar överallt. Vi får gå och leta. Det kanske finns någon hemlig väg som den gamla häxan kanske har glömt. Barbie! Ken! Åh, du hittade oss. Tack, det är så cool. Killar, vi måste åka härifrån så fort som möjligt. Häxan kanske kommer tillbaks. Ja, det måste vi. Vänta, Fen sa att vi skulle ta med tre svampar. Varför? Jag tror jag vet nu. Det finns tre svampar. Och tre av oss. Så om vi lägger svamparna på bänken där borta så tror jag att vi kommer ut. Jag är säker. Jag gör det. Spring!